Otroligt fantastiskt varmt välkomna ut till Yasuragi Hasseludden. Det är dags för 24 Business Camp igen. Nu kör vi. Det är version 4 nu. Nu tycker man väl att vi skulle börja hitta formen lite grann och kanske till och med kunna starta i tid. Men hej, vad är 10 minuter i det stora hela sammanhanget? Det är talkshow igen. Vi sitter här med fantastiska gäster runt omkring oss. Vi har ett späckat program som vanligt. Men jag skulle vilja börja prata lite grann med... Vad ska man säga? Eventets moder, faktiskt. Pernilla Rydmark från Tack. Hur känns det? Eventets moder. Jag trodde du skulle säga fader och det var Ted. Vi kommer till Ted och Emil sen. Vi börjar med modern. Hur känns det? Kom väldigt oväntat. Nej, jag känner mig inte som en moder, men däremot känner jag mig kanske som väldigt... Att jag har fått ta mycket ansvar här på slutet med alla som ska komma. Och det är kanske en sån väldigt... mammig uppgift att få ta hand om alla som ska komma hit. Se till att alla verkligen får ett rum och sådär. Så det, ja, det är så, men jag känner mig inte sådär mamma här. Ja, jag kan skvallra lite grann. Precis innan sändningen gick igång här så satt vi och småpratade lite grann och så sa du till, vad sa du till Ted? Jo, hur han hade haft den alla lyssnare. Vi föräldrar då, emellan, hur man uppfostrar ett barn. Ja, som ett event som det här alltså. Ja. Men Ted, nu är vi här igen. Fjärde gången, hur känns det för dig? Jag är om möjligt mer peppad än någonsin faktiskt. Det hör kanske till saken lite att förra året när jag var här så tänkte jag att amen, de tidigare gångerna så har jag själv liksom varit mer programmerat och försökt arra. Och så har man liksom 8 timmar och man får inte sova någonting. Och man ska försöka liksom vara trevlig och försöka liksom märka människor omkring sig och samtidigt bygga någonting. Och det är liksom extremt jobbigt och stressigt om man är helt slut sen. Så jag tänkte att förra året amen, att jag skulle faktiskt bara vara med och typ lite mer som arrangör och faktiskt prata med folk och sådär. Men det kändes lite, kanske lite torftigt. Liksom. Det kändes lite konstigt. Det är så här, jag tycker det är jättetrevligt att bada och det är trevligt att mingla med folk. Men liksom det man tycker är allra roligast det är att skapa och bygga och programmera. Liksom. Så att, det ska jag göra i år. Jag är ledsen. Jag kommer inte vara så social i år igen. Det som är kul det är att liksom, det är bygga och utmana sig själv. Liksom, och, ja. Du ska ge dig hän till det som brukar vara ditt mantra. Kärleken till koden och kärleken till hackandet. Absolut. Mm. Emil Stenström, Kundo. Är det därför du är här också? Är det kärleken till hackandet? Det är det absolut. Jag tycker det är det stora som finns på det här eventet. Massa människor som tycker och tänker samma saker som en själv och som är väldigt fokuserade på att liksom producera någonting. Göra saker på riktigt. Och ni började ju här för nästan 1337 dagar sedan. I januari 2009 så startade du och Björn Lilja företaget Kundo. Precis, och David Bildskog och Jonathan Larsson var med också. Just det. Men idag är det bara ni två eller? Nej, det är faktiskt fortfarande alla fyra som är grundare i bolaget. Men vi är två som jobbar heltid sedan november bara i år. Just det. Så vi har möjlighet att satsa heltid på vårt projekt som startade här för så länge sedan. Hur känns det då att komma tillbaka hit idag när du var här? Det känns fantastiskt. Det är någon speciell känsla i det här rummet som man kommer in till. Men det finns ju kvar den här känslan som fanns redan då. Mm. Var du tänkt att det skulle vara ett hack från början? Var det tanken att det skulle bli någonting? Liksom? Alltså det var nog tänkt att det skulle bli ett riktigt projekt som skulle leva längre. Så att ni skulle göra en business av det? Liksom. Precis. Vår idé var egentligen att vi provar ett halvår och ser om det blir någonting. Okay. Och sen om det inte blir något så får vi väl lägga ner det. Innan det blev något så kanske det tog 3 år då istället för det halvåret. Och efter ett halvår så kunde man inte riktigt lägga ner något som man hade lagt ner ett halvårs tid på. Så att det har rullat på sig där. Men hur känns det nu att komma hit och göra ett nytt hack då? Det känns jättekul att vara här och göra ett nytt hack. Det svåra kommer ju bli den här konflikten då, om det här går bra också då, jämfört med kund. Då, det är ju en sak man får, men det får man se sen. Om det mot förmodan skulle lyckas då så får vi se vad som händer. Du har ju ett track record där på att det faktiskt blir någonting av det. Precis. Det är väl det som .se helst av allt vill säga egentligen, att det växer upp på det här viset. Ja, vi har ju satt det som målsättning med det eventet och att vi går in som huvudsponsor och är beredda att göra mycket administrativt arbete och så. Det är just att vi vill se de här nya internet-startups ta form och vara där från början. För vi vet att det är otroligt svårt att få finansiering och få resurser i det här skedet, utan man är väldigt ensam. Och vi hoppas att vi kan få vara med på resan på ett par sådana här kundo-grejer som kommer ut av det här. Och det vet vi redan. Den här
Absolut, och hela den här processen är väl spännande, för det var ju lite vinglet i början. Vi körde två event 2009 och sen hände ingenting 2010. Ja, det hänger väl ihop lite med så här, jag skaffar barn och såna här grejer som man är lite så här, ja men andra saker kommer emellan. Men en sak som jag tycker man kan fokusera lite på också, man kan lätt bli lite för så här, ja men nu ska vi, det ska komma fram nya företag direkt ur det här. Det som jag tycker kanske är en av de starkaste grejerna med 24 Business Camp och liknande liksom gräsrotsevent är att man också, det behöver inte vara så att det är just här det föds, men att man liksom lär känna varandra och det föds, alltså det är även så här, det kan vara väldigt bra att misslyckas med någonting och det är nästa grej som blir liksom, men jag tror ändå att så här, det är i det här ekosystemet så föds det saker, och det behöver inte vara att liksom att det blir nästa kund av allas grejer som behöver vara målet ens, utan det kan vara, jag gillar den ekosystemtanken liksom, att det tycker jag är någonting som verkligen behövs i Stockholm och i Sverige i allmänhet liksom, det här som fanns i Silicon Valley när liksom Bill Gates och Steve Jobs och liksom de drog igång sina företag, så fanns det liksom det Homebrew Computer Club som bytte tankar och idéer, och det var där de företagen så att säga föddes då liksom, så att föddes inte, men det är i den miljön som föddes de. Det finns en grund. Det är så jag känner också, det är den här miljön som är viktig. Det är liksom det som är det stora liksom. Så att, ja. Men där försöker ni nu skapa det här ekosystemet också, att bygga på det här och att hitta liksom en fast grund att stå på där det kan få lov att växa på det här viset. Vad är det mer ni gör? Jag tror också helt på det som Ted säger, att det är individerna som gör det. Sen gör de det kanske inte här och nu, utan det kanske är i ett annat sammanhang. Men så individerna tycker jag också är väldigt viktigt. Och kompetenserna, att kunna lära känna varandra och utnyttja varandra. Och det tycker jag är lika kul varje gång man kommer hit, att det är människor som aldrig har träffats innan, som har bestämt sig för att de ska göra en grej och att det faktiskt funkar. Jag tycker det är jättehäftigt. Men vad gör vi? Jo, vi tänkte ju efter det här sen också göra lite andra event och bygga vidare på det här nätverket som Ted säger. Så att folk har en naturlig möjlighet att träffas vidare också. Så att vara med och pusha det lite och putta på folk att gå vidare och utveckla sin idé tills man kanske ger upp den och hittar en ny grej och hänga på. Men att ni har klivit in som ni har gjort, det betyder väl bland annat att vi nu för första gången kan sitta här redan idag och veta att det kommer att bli ännu ett 24 Business. Ja, och det är ju ganska skönt. Det är ju lite så positivt. Ja, precis. Och det kommer då om ett år kan vi säga. Just det. Okay, ja. Så du vet, du sitter där om ett år. Ja, egentligen. Det känns jättebra. En annan sak som jag tycker är lite spännande i år, apropå det här med människor och möten, det är att jag tror att vi har fått en ännu större spännvidd än vad vi brukar ha. Vi kommer snart att få träffa lite studenter som är här, alltså väldigt unga så här, som ni har hjälpt till att dra in. Men vi har också gamla rävar här som vi ska träffa efter studenterna, som är de här riktiga oldtimers, de som en gång i tiden står och vinkar av. Och så. Det är fantastiskt, det är jättekul. Den kombinationen är helt underbar. Ja, visst är det. Ja. Visst är det härligt. Jag tror det kommer att bli bra eftersnack här ute sen också. Det kommer nog att gifta ihop sig på det viset. De kan verkligen lära av varandra, de här två grupperna. De nya som är helt... Det roligaste, de här gamla rävarna som vi pratar om också. De är över 35 då, eller? Ja, precis. Ja, men det är ju så. Pensionsfärdiga, de är över 35. Ja. Mm. Men det är ju alla de som var med före 2000, som har gjort resan en gång. Betyder det kanske att man skulle haft mer tid för de här mötena också, eller finns det en poäng i att vi fortsätter hålla det så här komprimerat? Hur? Alltså det finns ju lite tid för möten innan och efter och sådär. Så jag har nog tänkt varje år att men nu, den här gången så ska jag verkligen ta mig tid och prata med folk. Men när man väl sitter där med koden, om man har ett projekt som man har sagt så här, det här ska jag göra, så vill man ju leverera någonting. Och då, om det blir dåligt med tid, så prioriterar man ju koden framför att prata med folk under de här 12 timmarna i alla fall. Så att för mig så har det varit mest tiden runt omkring de här 12 timmarna, lite som ikväll, teppanyaki middag och lite grann efteråt som man diskuterar. Spänner ju nästan över 48 timmar, varav 24 i programmering, och resten är ju liksom precis, rent umgänge och jättemysigt. Mm. Idag är liksom supertrevligt. Hittills, ja, och vi fick flytta ner i teppanyaki och käka middag där igen, precis som vi gjorde första året. Fantastiskt. På tal om det, vad är ditt bästa minne härifrån? Har du någonting som du kan dra fram ur säcken? Jag måste tänka. Emil. Du får prata så länge. Okej, Pernilla. Mitt bästa minne.
Nej, men det var nog sändningarna förra året att det faktiskt gick så bra. Men sen framförallt så är det ju det dåliga nätet. Nu får jag vara lite negativ. Men attan, vad vi har pratat om det dåliga nätet alltså, och vad vi har kämpat för att det skulle bli ett bra nät. Men det verkar vara... det kanske inte behövts trots allt. Man kan kanske säga så. Ni får fundera en stund till. För mitt tydligaste minne är också relaterat till nätet. Det var faktiskt första året när vi kom ut här ute och konstaterade att nätet inte fungerade i princip överhuvudtaget. Och klockan tickade och den blev liksom... Ja, det höll från 11, liksom en timme innan. Mm. Och då kommer jag ihåg, då sprang vi här precis minuterna innan det skulle kicka igång precis och var beredda att lasta in hela gänget i bussar och åka ner till Clarion. Kommer du ihåg det? Clarion Hotel nere i stan stod redo. Alla hade sina väskor packade, redo att åka. Och så i sista sekund så tog det beslutet att vi stannar här. Och jag tror det var en väldigt tur faktiskt. Ja. Mm. Har du kommit på något på minne? Ja, det tog ju mitt minne. Nej, men jag tyckte det blir ju äldre minnena blir, desto mer sentimental blir man väl, så det kommer alltid vara så där. Men jag tycker att det var kul när Erik Wahlfors och Henrik Berggren och de satt och byggde Listen to Blogs, och just den här känslan när de... Jag tror det finns någon video, TV4 var här och intervjuade dem. Lelle Modig var här. De var här liksom och sände på morgonen när alla var liksom helt förstörda. Jag inklusive, de var liksom inte sovit någonting. Man bara, var helt så här. Och de bara... Ja, det var jättekul. Jag tror inslaget de var jättetrötta. Liksom, inslaget med Lelle Modig har vi sparat. Det var jättekul. Det var roligt. Det är svårt att återberätta. Vad skön. Det var roligt. Emil? Nej, jag har den diffusa känslan när man kommer ut i badet och så sitter det folk där och badar, men man hör att de pratar kod. Mm. Och det är bara surr i luften av olika kod och ramverk och grejer. Och man känner att man kan dyka ner i valfritt bad och prata Ruben Rails eller Django eller något mer. Den känslan liksom ligger som ett täcke över hela det här eventet för mig. Så att det är häftigt. Nu kom jag på en grej till första året också när Karin Adel själv var med här första året. Och fram emot fyrablecket på morgonen så gick hon in i någon slags koma och började dansa på borden här. Och det var så bisarrt. För jag har sett folk och koda och de nätt och jämt tittade upp lite så okej, där står hon och dansar och så fortsätter de att tokjobba. Underbart. Det finns en bild också från när det är någon som sitter med datorn och fötterna i en fiskbad. Den fiskar som äter på fötterna. Mm. Men det var nog från förra året. Det kanske faktiskt. Förra året. Ja. Men jag tror att det är väldigt viktigt. Det är ju lätt att det blir liksom att vi... Jag kände det också när vi gick på båten. Jag stod och skakade hand med folk som klev på båten. Och så här, det var mycket liksom tjenis och gamla gänget. Och jag kände att vi kommer stå här om 40 år. Liksom, och kommer komma med såna här kryckor. Och liksom, tjenare. Så att jag kände att det finns en stor viktig poäng med att man jobbar med att förnya och föryngra. Liksom, och se till att det kommer hit nya. Så att det inte bara blir... Liksom, samma gamla. Det är så jätteviktigt tycker jag. I det perspektivet kan vi pusha lite grann för ett projekt som utvecklades här nu sist när vi var här förra gången, version 3. Riksdagsrösten som har legat uppe på Funded by Me och förmodligen som det ser ut här kommer att samla in 100 000 för vidareutveckling av sajten. Det betyder också att de får det beloppet ytterligare ifrån crowdfundingen från internetfonden och då kommer att ha 200 000 att bygga vidare på sin sajt. Det är ju fantastiskt. Också ett projekt som startade här med nya unga krafter. Ja. Ser vi verkligen fram emot. Jag tänkte på en sak också, för att när ni startade första gången 2009, då visste man ju knappt vad tacka att de var. Det var ju väldigt speciellt och väldigt exklusivt på många sätt. Men nu, hör på att säga, Ted, du satte upp på din blogg hur många hack det var bara här under våren. Det har ju verkligen blivit en helt annan grej. Ja. Hur tänker ni om det? Det är ju spännande att det känns ju som att nu är det mest Stockholm som jag är liksom involverad i som startup-scen, men det händer väldigt mycket just nu senaste. Liksom, nu det börjar liksom riktigt komma igång tycker jag. Så det är, och just den här typen av alltså gräsrots liksom, grejer tycker jag är, det är det som håller ihop och det är det som är, för det, många som, kanske ett sidospår, men när man pratar om, det är många som är intresserade av att få fram nya entreprenörer och liksom, attrahera entreprenörer till Stockholmsområdet och liksom, hej och hå och sådana saker. Men det som det, man lätt hamnar i sådär, Daniel Ek, så här, hur kan vi liksom, alltså, man tror kan vi få, det som jag tycker är viktigt är liksom att det kommer in nytt, alltså, det är som en pyramid där Daniel Ek är liksom på toppen av den här pyramiden och sen finns det liksom en bas av människor och det viktiga är att det liksom kommer in
nytt folk underifrån. Precis. I den här pyramiden och att en basen växer. Liksom. Det är det som är för mig den stora viktiga grejen med att få Stockholm att bli spännande. Att det finns liksom, att man, att det är ett plantskola som gör att det kan växa upp. Liksom. Precis. Men när man säger att det är många hackathon så får man ju jämföra det med rätt sak. För det finns ju ännu fler personer som har idéer som de skulle vilja göra. Mm. Men som inte liksom får någon som pushar dem och säger så här, gå till den här platsen, sitta här i 12 timmar och hacka eller 24 timmar och hacka och bara bygga din idé. Så det finns ju ännu mer personer som skulle kunna vara med om det fanns ännu mer hack. Mm. Så man får vara liksom beredd. Det är fler än för några år sedan, men det kan, jag vet inte om det är tillräckligt. Nej, absolut inte tillräckligt. Liksom. Så. Mer hack till folket. Ja, mer hack till folket, verkligen. Fantastiskt. Du sa någonting som vi diskuterade över middagen också som jag tycker vi ska skicka med bara. Det handlar igen om det här med skillnaden mellan en halvkukt affärsplan eller ett färdigt hack. Alltså, så, vad är det viktigaste när man pitchar imorgon till, när man står här på scenen? Det som jag tycker är absolut viktigast när man pitchar, det är inte att pitchen är liksom en säljande pitch, utan det viktigaste för mig, det är att man har byggt någonting som man har deployat. Man har byggt någonting som ligger live på internet. Det var lite roligt här på Stockholm Startup Hack som vi hade för någon månad sedan här. Och då var det då många som hade lagt upp sina grejer och det såg jättespännande ut. Och så frågade man liksom, men är det live? Det är live. Det är live på localhost. Och det är lite så här, och den då som vann då på Stockholm Startup Hack var live på localhost. Det är ingen som nu har liksom kunnat testa det. Liksom. Det tycker jag är tråkigt. Så att, inga powerpoints på presentationer utan bara liksom... Inga powerpoints, inga localhost. Nej, det här ligger på internet. Liksom. Upp med webbläsare. Nu får du visa vad du har byggt. Liksom. Feds dogma. Eller en iPhone. Liksom. Webbläsare eller iPhone, visa vad du har byggt. Ja. Då är det på riktigt. Då är det på riktigt. Yes. Ja, men det är väl en jättebra så utgång härifrån. Mm. Så då är det på riktigt. Det ska vara live, det ska rulla, det ska finnas på nätet. Nu ska vi backa bandet lite grann till den resa som ni tog ut här ute på ön. Och vi ska låta vår löpare TDH intervjua lite folk ute på båten. Rulla bandet. Här står jag på båten till Yasuragi Hasseluden för fjärde gången. Det är dags för 24-hour business camp med 90-ish galna utvecklare som ska bygga någonting, lansera det på 24 timmar. Allt på ett spa, samma spa som vi har gjort och underälskat alla dessa gånger. Bakom mig så är de taggade, hoppas jag. De dricker lite öl, de äter macka och då måste vi ju störa dem och se vad de tänker just nu. Så häng med! Thomas och Kristin, vad gör ni här? Ja, vi ska vara med på 24-hour business camp. Det är idag alltså? Det är idag. Och vi är ganska peppade, men vi är här och representerar SSVC eftersom vi har samma sponsor, 24-hour business camp och SSVC. Så vi ska vara här och se om vi kan få lite fler folk komma till SSVC i år. Kanske vore trevligt att träffa lite nya människor, och du har ju varit här innan också. Ja, första året, det är väl 4 år sedan nu, var jag med på 24-hour business camp, och då startade jag vackertväder.se. Hur går det för vackert väder? Det går bra. Vi har lite tekniskt uthäll. Det är precis som det ska vara en premiärkväll. Jag tycker vi betraktar detta som ett genrep. Och sen så säger vi att vi egentligen börjar vår sån här talkshow-serie. Den börjar vi klockan 11.45 imorgon. Så att ikväll är det genrep. Live with it. Vi har en ny gäst i studion. Vi tänkte i alla fall. Execution, som Fred säger. Det ordnar sig. En tjej istället för två tjejer, men det gör ingenting. Rebecka, välkommen. Det kanske dyker upp en tjej. Ja, men titta, här kommer hon. Susanna. Ja, välkommen hit. Men Rebecka, varför är du här? Kan du inte bara säga lite vem du är och vad du gör här? Absolut, det kan jag. Hej Susanna. Jo, jag kommer från Hyper Island och jag är här med ett grymt litet team som har det som en första liksom, upplevelse. Vi har aldrig varit på ett hackathon tidigare, så att, vi är små underdogs som ska komma hit och göra magic shit. Det är basically it. Själva idén är att vi ska bygga en iPhone-app
som fokuserar på att lära ut språk på ett smart sätt. Det låter jättespännande. Och välkommen i soffan, Susanna. Tack så mycket. Jag låg i badet. Det var jag här på att göra det, eller? Välkommen hit. Tack så mycket. Rebecka har precis berättat vad hon ska göra här. Mm. Vad tänker du göra här? Ja, jag är här med två vänner då, från KTH. Och vi ska bygga en tjänst som heter Speak To. Och det är då en applikation som man kan få feedback, instant feedback, om du håller en presentation. Det är både för lärare, men det är även för om man pitchar någonting. Så vi hoppas att flera nu här i morgon, eller på tisdag, vi pitchar när då kommer att använda den. Så kan man se instant feedback om det går för snabbt eller om det går för sakta, om det är för svårt eller om hänger med, och även då få frågor. Speciellt på stora föreläsningar, till exempel på KTH Handels, så kanske man inte alltid vågar ställa frågorna, utan då kan man skriva in dem bara i appen. Och så kan läraren ta upp dem, och så kan man till exempel plussa på en fråga så att man inte ställer samma fråga om och om igen. Så att man kan se vad andra personer ställer för frågor. Spännande. Så ni kommer att använda resten av gängen här som en fokusgrupp? Vi tänkte det. Det är 24 timmar och jag tänkte implementera den på en gång. Så. Perfekt. Det var det jag sa precis här innan, att det är det som gäller att visa att det funkar. Mm. Så, vad är era förväntningar när ni kommer hit? Ja, okej. Okay. Nej, men det här är jätteskönt. För vad är det man säger om genrepet går så. Ja. Pernilla frågade precis om förväntningarna. Ja, absolut. Alltså jag har ju, det är min första gång jag är här, så att jag ser bara fram emot att få se folk jobba och skapa. Och få stanna uppe sent och jag tycker bara att det känns för kul att få vara här i den atmosfären som det är. Ja, jag kommer från studentinkubaten på KTH, Student Inc. Så vi sitter ju där i ett väldigt inspirerande klimat och sitter och programmerar och tar hjälp av varandra. Så att det här känns ju som någon slags extension eller utvidgning av det. Och få träffa andra som inte då är inne bara i inkubatorn. Och jag vet inte så mycket, eller jag har ju känt Ted ett tag, så jag har sett, jag har talat om det här eventet, jag har verkligen velat åka. Men det har inte blivit förrän i år som det faktiskt funkat. Men miljön är väl egentligen inte så annorlunda kanske mot hur den är på Hyper Island, för ni jobbar ju väldigt mycket i projektform. Och jag har ju haft förmånen att jobba en del med Hyper Island när man kommer dit ut på telefonplan om klockan 11 på kvällen. Eller hon är ja, då är vi där. Absolut, fast vi är inte där till klockan 6 kanske. Ja, just det, det är de extra timmar. Det är de timmarna jag är ute efter. Det är den magin. Nej, men absolut. Alltså, vi jobbar ju väldigt mycket, som du säger, projektbaserat och inte alls som en skola rent teoretiskt. Liksom, utan vi har kunder eller så gör vi sidoprojekt med andra. Och det är en väldigt, så här, vad ska man säga, heterogen sammansättning av människor. Så det är allt från utvecklare till designers, till strateger, till projektledare. Så vi jobbar liksom som agenturer eller som små företag. Så det finns mycket saker att göra. Absolut, det är kul. Och är det samma sak? Alltså KTH är ju väldigt mycket mer traditionell, om Hyper Island då är en ny modern utbildning, så är KTH det mer traditionella. Har ni sådana här element i den utbildningen överhuvudtaget? Jag vet inte, i utbildningen läser media management, medieteknik, och den är ju blandad både på KTH och på Handels. Så den är ändå lite mer nyskapande än om man läser till exempel på datasektionen och sådär. Men just inkubatorn, det är ju Excitera som är entreprenörskapsnätverket. Mm. Så att vi, där är det väldigt nyskapande. Det är ju första, inkubatorn för 1,5 år. Så där är det ju, där gör vi vad vi vill. Vi kan sitta uppe hela nätterna och komma dit när som helst. Så att vi har det möjligheten. Det finns soffor där som man också kan vila lite på om det man behöver det. Så att. Så, och om jag tolkar rätt så finns det inget behov av att ha så här, kurser med hackathon och så. Utan det finns faktiskt idag redan som element. Ja, nej, det är kurser i hackathon. Ja, men jag tänkte om det skulle finnas det. Aha. Nej, alltså jag tror att det behövs ju såna här externa event så att folk från olika sammansättningar kommer dit och man kan bygga någonting tillsammans och nätverka. Men hade vi bara på KTH, jag vet inte, det behövs ju det också, men jag tror sånt här som gör att man brinner lite extra. Det vore kul om man kunde så här sammansluta alltså skolorna. Liksom KTH har ju väldigt grymma utvecklare. Och så. Och Hyper Island har ju väldigt mycket, så här, vi jobbar mer kan man säga, på ett så här kreativt ytligt sätt att så här sammanföra det. Alltså, för det här var aldrig snitt för mig, just
det här business campet. Mm. Det är inte så många som vet om det, så det är roligt om alla kunde med liksom få vara med på det på ett annat sätt. Sådär. Vi brukar bjuda in olika inkubatorer, försöker ha så after works tillsammans. Ja. Så har vi, det finns ju SU Innovation har ju en inkubator och även då SSC Business Labs. Och så. Ja. Så det är superkul. Men vi kanske får kombinera något med Hyper Island också. För jag tror det är väldigt viktigt att träffas de här drivna människorna från olika skolorna. Ja, för det är ju lite slående. Det är inte så många tjejer som är här. Alltså, och vi sitter här med två tjejer. Hur många mer tjejer? Eller, ja, tjej. Vi snackar om kanske femtal. Så det, nej, absolut. Alltså i mitt team är vi har ju våran utvecklare tjej. Så, och sen så är det design och strateg liksom. Men absolut, det stämmer. Det är liksom lite rare. Det är det. Men är det någonting som ni funderar på? Susanna, du har kommit ett steg ut ur utbildningen och sådär. Upptäcker du också att det är mycket dåligt med tjejer, eller tycker du att det spelar en stor roll? Jag vet, alltså de tjejerna som är där är ju fantastiska. De är superduktiga. Och jag tror att det kommer fler och fler. Som är nu i inkubatorn, så jag tror nästan inte bara jag som är den enda tjejen som faktiskt är där och driver företag. Men det är jättemånga som jag pratar med som vill starta. Så jag tror att bara med bara ge det några år så kommer det jättemånga, om vi får lite fler förebilder också. Är det förebilderna som saknas, eller vad är det? Är det såna här ställen som ett hackathon här, och är det inte tillräckligt attraktivt, eller vad tror ni? Mycket när man träffar kompisar och berättar om det. När jag pratar med mina tjejkompisar så blir de gud vad spännande, jag vill också starta företag. Och ibland är det ju så att många killar hänger med, de har sitt killgäng och tjejerna hänger med sitt tjejgäng, och ibland umgås man över gränserna, tyvärr. Och då blir det så att om det blir fler tjejer som gör det, så pratar man med sina, så ser de att det där var ju kul. Men det, jag håller med. Men så också, så det är olika också. Jag tänker så på våran skola så är det det finns ju olika program. Dels så finns det någonting som heter e-commerce, och där är det ju väldigt mycket tjejer som just är intresserade av att starta e-handlar, e-shop, för de intressena är ju mer, vad ska man säga, typiskt hierarkiskt liksom för tjejer då, som kläder eller vad det nu är. Så att då finns det liksom ett relevant intresse för tjejer att starta företag kring. Så. Men sen det är en annan fråga där med så här hackathon. Det är ju liksom den kulturen, hackathon är ju så här klassiskt så här, verkligen mörker, neddragna persienner, och nu kör vi liksom. Gaming, så jag satt och pratade nu med någon gammal gamer. Men det var 1994 då internet kom, då alltså det är så här, jag var en av tjejerna när jag var 15 och satt på hack i gympasalar, och det var ju alltså det var superkul också. Jag gillar ju bara, jag spelat ishockey och såna saker. Jag gillar bara vad säger man, avantgarde eller sådär, att man bryter ny. Och det tycker jag är jättekul att försöka föregå med gott exempel, eller jag vet inte. Men det är en sak som sagt där med kvinnor och män. Jag tycker att det viktiga är att man gör det man faktiskt vill göra. Inte bara så här, nu är det en teknikutbildning, vi måste ha mer tjejer. Om inte de här just tjejerna man vill ha dit, om de inte vill göra det, då ska de inte göra det. Det finns inget självande mål att få fler tjejer att göra någonting de inte vill göra. Men därför är det intressant just det med så här, att det finns börja komma mer alltså företag som öppnar upp det för tjejer, typ som e-handeln. Eller vad det nu kan vara liksom. Och sen också det, alltså bara en sån sak som bloggosfären, det bara blommar ut. Så att det är bara så att teknik, fast för på ett annorlunda sätt. Då, så där. Men precis, men får man upp tänket, business-tänket, alltså man kan tjäna pengar på det här, då tror jag att det kommer, alltså lär man ut det alltså från tidig ålder, så finns ju pengar i allt. Och driva och liksom att göra det själv istället för att jobba åt någon. Jag håller med dig till 100% om att man naturligtvis inte ska tvinga folk till saker och ting. Det är ganska grundläggande, kan jag hålla med om. Det kanske slår in en öppen dörr. Men det kan ju ändå vara så att mycket av det handlar om att man sitter med en förutfattad mening, eller att man sitter med en felaktig bild om vad som egentligen behövs. Du sa så att det ska inte vara något egenvärde att man ska få in en massa tjejer. Men jag tror personligen att vi skulle bygga bättre företag, att vi skulle få bättre hack, att vi skulle åstadkomma mer om vi hade varit mer upplandade. Och min frustration är att det känns många gånger som att ett, det bygger på vrångbilder, och två, att vi inte når fram informationen. Alltså jag vet inte hur många som har kommit hit här för första gången och just gett uttryck för att jag visste inte om att detta fanns. Liksom. Så varför är det ingen som har berättat det för mig? Hur löser man den knuten? Om förebilderna finns men de inte syns och hörs, hur gör vi? Nu ska vi köra en liten, en liten plan för hur vi ska göra. Nej, men alltså, dels
Jag fick ju reda på det genom skolan. Så det är klart att sådana vägar, naturliga vägar, alltså som att man vänder sig till skolor för att kunna hitta studenter. Då hittar man kanske lättare tjejer, om det nu är ert incentive att ni vill hitta kvinnor liksom, för att få en mer. Men sen beror ju på också vad är det för typ av så här, idéer och sånt som ni vill ha in också. Alltså vad är det för typ av, vad är det för intressen? Vad rör sig människor? Nej, jag funderar ju mycket på, för det är ju klart så här att det här är ett lite exklusivare hackathon och det kostar lite pengar och sådär. Och det är ju klart att för studenter är ju det kanske inte helt lätt. Men vi har ju faktiskt en riktigt ung deltagare i år som är 15 år. Det tycker jag är lite spännande. Så det är en väldigt bredd ifrån de här som var med 94 till de som är inte ens har gått ut gymnasiet. Och det tycker jag är det mest spännande egentligen. Vi har faktiskt en deltagare som är 13 veckor också. Ja, förlåt. Men det handlar väl om att börja tidigt, tror jag. Att man, om man redan från början lär in det här tänket eller ger dem möjligheterna. Och inte klassificerar olika ämnen som manligt kvinnligt, så tror jag att det kommer bra. Men det är just det jag menar, att så här, trycka på någon som är 22 år att kolla, det här teknik är jättekul, och så bara, men vänta nu, jag tycker det är mycket, mycket roligare med något annat. Det tror jag kan vara svårt, utan man måste börja från grunden som allt annat. Men jag tycker det ska bli jättespännande att se vad som kommer ut av det här. Och en sak tror jag redan vi har åstadkommit, och det är att vi har gift ihop KTH och Hyper Island här, att ni har funnit varandra. Och det är precis Ted står där i kulisserna och är alldeles överlycklig. Ja, men det är precis den sortens matchmaking som vi vill se, att det börjar hända lite saker. Hur ska vi göra nu, Björn? Ska vi prova att rulla inslaget en gång till, eller? Nej, vi gör inte det. Vi ska göra ett levande byte här till gamlingarna. Ska vi ha gamlingarna? Vi byter gamlingarna ut våra tjejer. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Vänta, du har hängt upp det här bak, ska vi se. Och nu det var jag också. Jag kan försäkra er där hemma att det är faktiskt bara vatten i glasen, så att det är inte, det är bara teknik på något vis, så det är en sån dag idag. Medan vi låter de gästerna bli påmickade och komma på plats, så passar jag på att dra igenom körschemat för imorgon också. Det är nog bara vi gör. Så att vi kan trumma in det och att vi känner att vi har möjlighet att revanschera oss. Nästa tid när det händer någonting här, det är alltså klockan 10 imorgon när vi börjar live on stage. Och då kommer det vara presentationer, det kommer att vara lite föreläsningar, det kommer att vara lite sponsorer som visar upp sig och så vidare. Sen klockan 11.45 är det första talkshowen. Och den pågår bara en liten stund innan det är dags för starten på scenen, när vi drar i bjällran och kickar igång alltihopa. Och sen klockan 5 så är det talkshow igen, och då ska vi prata bland annat om webbutveckling. Klockan 21 så sitter vi här igen, och då nattsuddar vi lite grann och ska prata om de tunga frågorna med öppenhet och demokrati och var hackers hör hemma någonstans i vårt samhälle. Klockan 9 är det god morgon, 24 Business Camp, på tisdagen alltså. Då pratar vi lite grann om vad som händer sen, hur vi bygger på det här. Precis. Och sen 11.45 så preppar vi lite grann inför pitcharna, när vi är alltså framme på tisdagen då. Och sen är vi färdiga och åker hem igen. Ja, så det blir väldigt intensiva timmar. Det blir väldigt det. Väldigt spännande. Och nu, min son. Är vi upplyckade? Är allting okej? Okay? Ja, allting är okej. Okay. Björn fixar. Då byter vi ut den här extremt unga och uppåt generationen mot en lite äldre generation. Och jag ska läsa här. jag ska läsa här. Så här stod det i ett mejl som jag fick 2009 i januari. Vad tror ni om att vinka av nästa generations internetbyggare före 24 Business Camp? Jag är i Stockholm nästa vecka och skulle gärna ordna en drink med avvinkning på onsdag den 21 runt klockan 18. Vad tycker ni om det? Mikael Pavlo, känner du igen dina egna ord? Det gör jag väldigt sällan, måste jag erkänna. Men det kan ha varit jag som skickade det här mejlet. Men det var inte meningen att det skulle komma ut. Och jag vill dementera allting. Vinkade ni någonsin av dem? Nej, jag tror faktiskt inte det. Vi stod nog kvar där i baren. Du kvar i baren på diplomat, exakt. Vi diskuterar de stora frågorna, som demokrati och öppenhet. Och ska inte vi vara på nästa panel för övrigt? Det måste bli något fel. Mannen som sitter här och ställer de svåra och obekväma frågorna, Johan Jörgensen. Välkommen hit också. Tack så mycket. Vi börjar med dig, Johan. Vad gör du idag? Idag, menar du här? Nej, jag menar vad du gör när du inte är här. Nej, jag investerar i små internetbolag och försöker hjälpa dem att bli så stora som de kan bli.
Men du har en tradition också. Du har varit med i Internetsverige sen när? Sen tidigt 90-tal. Det är så länge sedan jag glömt exakt vilket startår det var. Men någonstans 92-93 tror jag kom i kontakt med den här första gången. Och sen dess har jag varit hooked helt enkelt. Mm. Och det var på tältsängarnas tid och sådär va? Ja, de kom lite senare då, tältsängarna. Det var före tältsängarna. Vi hade liggunderlag då. Riktigt gammal. Riktigt gammal, ja. Mikael Pavlo, du ser inte så gammal ut, men du har varit med sen... när steg du in på scenen? Pavlos Prudentliga, när började du med den? Ja, det var det gamla nyhetsbrevet. Det var nog 96. Det berodde på att jag slutade på IDG. Där var jag med och byggde upp IDG.se. Och var lite insyltad i att ta ut en tidning som hette Internet World på scenen också. Och då för att liksom hålla kontakterna igång, detta fina nätverk, så började jag ge ut ett nyhetsbrev som heter Pavlos Prudentliga. Det var 96 till kanske, ja, vad kan det ha varit? 99? Nej, det har vi fortfarande på, exakt. Vi slog så där hårt ett tag. Mm. Ja. Och nu är ni söta vänner. Ja, glöm det i alla fall. Och Mikael, nu är du sen 4 år tillbaka. Du bodde på Malta redan när vi åkte ut här första gången, när du var inne i stan och vinkade av oss. Nu driver du företaget Mr. Green, spelföretag som går som tåget. Det går framåt. Ja. Ja. Du behöver inte åka hit här och hacka liksom. Vad gör du här? Vad menar du att jag inte behöver? Det är precis det jag behöver. Ja, det kanske jag börjar bli gammal, jag måste komma hit. Jag är ju chockad över att det inte är fler som åker hit. Därför att det är en fantastisk möjlighet att få liksom 1-2 dygn och leka lite grann faktiskt. Det behöver inte vara... Nu är vi i och för sig ute Team LOL Security. Jag och Niklas Durosch, vi är ute efter att vinna den här tävlingen om det liksom är någon som tvivlar över det. Och vi kommer också vinna den här tävlingen. Men förutom det så är det ju en väldigt kul och spännande upplevelse att försöka göra egentligen det omöjliga, att både lansera, programmera och marknadsföra och affärsutveckla en tjänst på, ja, det är ju inte riktigt 24 timmar, det är kanske lite mer 36 timmar. Men det var en intressant freudiansk felsägning här när du sa lansera först och hacka sen. Men varför var det en freudiansk lansering? Jag lanserade den ju nu. Ja, precis. Typiskt dig. Ja. Men du säger det är märkligt att inte fler är här. Varför är de inte det då? Varför är det inte fler som gör som ni? Ja, alltså det enkla svaret är ju att det är ju lite obehagligt. Det är ju väldigt bra här. Liksom Mr. Green rullar på och det är ju ett nätkasino med massor med användare i flera länder och sådär. Och att göra det här, det är ju stor risk att misslyckas med såklart. Det är inte ens säkert att vi får ut vår produkt, vilket jag i och för sig tror att vi kommer få ut och vi kommer vinna och sådär. Men det finns ju ändå en risk någonstans för att vi skulle kunna misslyckas. Den är ju liten, men den finns ju ändå där. Det tror jag är ett viktigt skäl till att många väljer att liksom köra vidare sina startups eller sina lite mer etablerade bolag också för den delen. Det andra är ju såklart att det tar ju rätt mycket tid att hantera liksom sitt dagliga jobb och vi som är lite äldre kan ju ha andra åtaganden också som pockar på uppmärksamhet, så att det kan vara svårt att liksom prioritera det här. Men finns det inte också en slags skepticism? Jag kommer ihåg, vi delar ju en del gemensamma diskussionsforum, att emellanåt så har ju vågorna gått höga, Johan, om det här liksom, finns det verkligen något värde i det här? Och kan man bygga någonting som är ens ett frö till en business på 24 timmar? Alltså, nu tror jag att de flesta som kommer hit har sina idéer ganska väl sortade i huvudet redan innan de kommer hit. Alltså, man kommer inte hit som ett blankt papper så att man säger, vad ska vi göra nu? Utan man kan få hjälp av dig också. Man kan få hjälp av mig, exakt. Alltså, ja. Jag ska försöka speeda upp vissa processer i alla fall. Då. Nej, men, så att, på något sätt tror jag att det är stora faran egentligen att folk är rädda för att kastas ut och verkligen ta tag i det här med företagen. För företagen är mer, mycket, mycket mer än bara en idé. Det handlar kanske primärt om en uthållighet, att man ska orka hålla i den här idén, orka driva den framåt genom alla de här problemen som man kommer stöta på vägen. Men på andra sidan så hoppas jag att det finns då för de flesta entreprenörerna, i alla fall de som är här idag, en ganska ljus framtid. Det är inga dumskallar som är här, utan jag tror att nästan alla de som vi ser här idag kommer vi att höra talas om i framtiden på ett eller annat sätt. Tycker jag var en bra ståndpunkt, en bra hållning. Om men det är ju den typen av kvalitet som 24 timmar har idag.
Vad är det du kommer att göra här? Du har en lite speciell roll. Ja, alltså jag ska försöka då bidra med det som endast ålder kan ge. Det vill säga någon form av så här pondus har jag skaffat mig rent fysiskt då genom åren. Men jag ska försöka bidra med lite erfarenhet till de här entreprenörerna som då kanske inte har gjort lika många tabbar som jag har gjort än så länge. Och försöka få dem att undvika några av de grövsta. Och det kanske handlar om att hjälpa dem att pitcha sina idéer rätt, hitta rätt affärsmässigt. Är det här ett bra upplägg eller är det här en dead end som vi har sett tidigare? Jag ska försöka hjälpa Mikael också givetvis. Då. Han ligger kanske i vinnarhålet tror han själv, men vi får se vad vi kan ta ner när vi tittar på. En av de vilsna själarna. En av de vilsna själarna. Vi ska försöka guida genom Vissa, du känner redan nu att vissa kommer att behöva lyfta liksom, så andra kommer att behöva försöka ge lite verklighet. Vissa kommer att trycka sig ner lite grann och vissa kommer att kunna lyftas ganska rejält tror jag. Jag har redan sett flera stycken fina idéer här som jag verkligen tror starkt på. Vill du nämna någon? Vill du liksom... Vi ska inte gå före tycker jag, utan det är många här som jag tror kommer att utvecklas väldigt fint de närmaste 36 timmarna och vi ser verkligen fram emot finalen. Låter som en ja, det finns en final alltså. Mm. Ja, men herregud, ja. Ska jag upp på scen och pitcha, eller? Ja, så alla är i final. Alla är i final. Eller de som ställer upp. Detta är som EM, det är slutspelet. Ja. Slutspel här och det är exakt. Men var kommer du sitta? Hur kommer formen att se ut? Jo, så här, sitter du som oraklet i Delphi? Jag kommer sitta som oraklet i Delphi. Jag tänkte att jag skulle ta ett bord här någonstans. Och på det bordet ska stå upp en skylt där det står mina badtider. Och då tänkte jag, jag sätter mig delvis här uppe, delvis ner i badet. Och så får folk komma till mig och fråga saker. Om de tror att jag har någonting att bidra med. Jag ska försöka göra det gott, så gott jag kan. Men du sa att de skulle komma med någonting till dig. Ja, de ska komma med en öl. Just det. och det är så här, då kommer få jättegoda råd i början, fortfarande i nykter. Och sen så kommer ännu bättre råd på slutet. Ja. Framförallt så kanske du är mer investeringsbenägen på slutet. Exakt, då kommer plånboken fram så att man får tajma det där på ett bra sätt. Precis, det är synd om dem i mitten. Mm. Jag tycker det är jättekul att ha er här. Alltså, har ni några speciella förväntningar för egen del om vad det här kommer att kunna ge er? Jag tror att det här är superinspirerande. Alltså det är mycket därför jag är här. Du frågade tidigare så här, varför är du här egentligen? Dels handlar det om att lära känna på något sätt nya generationen, för de är ju här, precis som Johan säger. Men sen också att få liksom egna idéer och ett eget litet bollplank, inte bara Johan. Johan kan man få får man billigt där kan man få det är jävligt billigt det har ju en öl liksom. Men det tycker jag ska bli jättespännande och framförallt hoppas att det är några som står ut lite extra. Jag skulle också vilja säga att frågan om varför man är här, mycket frågar varför så många inte är här. Jag måste säga att det begriper inte jag heller, för att det är någonting man lär sig i den här branschen, att man blir daterad ganska snabbt, så att inte vara här och inte ta del av de nya tankeflödena som finns där ute tycker jag är nästan en pur dumhet. Det är en bra final det också. Är det någonting du vill skicka med till teamen med din erfarenhet i ryggen? Nu är ju inte du orakelrollen här. Men. Nej, jag känner att det känns nästan lite förmätet. Men först vill jag bara ansluta till vad Johan sa tidigare. Vi har väl så här obegränsat med tid. Ja, absolut. Ingen som tittar. Vi börjar sen, vi slutar ännu senare. Så det är ingen fara. Jag tänkte det Johan säger, att vi är ju ett ganska stort gäng som brukar ses på CIME, vilket är en liksom fantastisk konferens. Men där är det ju också rätt mycket gråa hår. Mycket grå kostymer. Silverryggar och så vidare. Mm. Här är ju liksom ett annat gäng. Det kan ju bero på prisbilder och allt möjligt. Men också att man liksom verkligen gör något på plats. Så skulle verkligen rekommendera liksom lite fler ålder, män och kvinnor för den delen. De är lite färre tyvärr. Att dyka upp på sådana evenemang, för det är en höjdare. Jag tror du är inne på något där, att det är lite otäckt att behöva åka hit och leverera. Mm. För det är ganska pinsamt att stå på scenen och sen inte leverera någonting. Mm. Det är möjligt att jag ska uppleva det sen. Precis, då kan du referera. Men det är en nyttig övning också. Exakt. Precis, nej, men annars medskick till teamen. Det är väl tyvärr som vanligt att det handlar om att leverera. Mm. Som i alla andra sammanhang, så att idéerna låter ju många av dem helt fantastiska. Och sen med lite av Johans och er andras polish så kommer den bli ännu mer glänsande såklart, men sen att verkligen göra ut dem och försöka få till det är en helt annan sak. Så att kämpa glöm. Vi kommer att titta på er imorgon på tisdag. I natt får ni titta. Just det, i natt.
Men sen har ju ni knutit till er Johan lite grann. Ja, precis. Vi kommer tillbaka till det när vi har det här passet. Vi ska prata om framtiden. Mm. För Johan är, trots sin ålder, en del av framtiden. Tack, nu var du snäll. Så det kommer lite Internet Discovery i det senare. Mm. Hur.se har jobbat med att se ihop det. Jag tror vi får knyta ihop säcken. Vi började sent. Vi börjar ännu, slutar ännu senare. Men vi får väl ändå säga... Tack. Vi får väl klippa ihop det på ett bra sätt. Det blir en utmaning. Det var ett fantastiskt genrep. Ja, tack. Skitkul att ha dig tack, här egentligen. Kul ja, att vara tack här. Tack att du är här. Kul att ni är här och kul att alla är här. Och att Björn sitter där och är jättesvettig och löddrig. Det kommer att bli en intressant efterkritik efter den här sändningen. Ja. Nästa gång när ni ska bänka er vid datorerna, det är klockan 10 imorgon bitti, måndag morgon. För att då börjar det hända saker på scenen. Då är det formella öppnandet av 24 Business Camp. Och sen klockan 11.40 och 12.00 då slår vi igång gången och sen så börjar våra 24 timmar. Så att med det så säger vi godnatt här utifrån Hasseludden. Godnatt. Ses imorgon.